Då ska vi gå vidare på ärendelistan och vi är framme vid ärende nummer 1. Och det är regionstyrelsens verksamhetsplan för 2017. Och när vi är inne på verksamhetsplanerna så kommer respektive ordförande att få ordet först och komma upp för sina verksamhetsplaner. Och förslag till beslut är att regionfullmäktige beslutar att fastställa regionstyrelsens verksamhetsplan för år 2017. Och jag lämnar ordet till Mats Johansson, regionstyrelsens ordförande, socialdemokrat. Varsågod Mats. Tack för det. God morgon ordförande och fullmäktigeledamöter. Jag ska börja med att yrka bifall till förslaget på verksamhetsplan gällande regionstyrelsen. Man kan konstatera att den här verksamhetsplanen bygger på den fastställda strategiska planen med treårsbudget för 2017-19, vilket innebär så att säga att visionen som presenteras i verksamhetsplanen, de strategiska målen och framgångsfaktorerna är fastställda utav fullmäktige. Det är ju den metodiken vi så att säga arbetar med när vi nu också presenterar en verksamhetsplan för som gäller för 17. Här i det här dokumentet så klargör vi också behovet av utvärdera ett antal viktiga punkter så att vi ser att vi får effekt av det som vi har fattat beslut om i den strategiska planen. Och därför har vi under den här mandatperioden också infört begreppet insatsområden i verksamhetsplanen. Det är för att tydliggöra viktiga områden som vi lägger extra uppmärksamhet på som konsekvens över den profil som vi ändå fattar beslut om i den strategiska planen. Och jag tänkte ta tiden över att ändå peka på de 4 insatsområden som nu vi pekar ut i det här förslaget som insatsområden för regionstyrelsen gällande 17. Och det första handlar om digital agenda, att verkligen utveckla så att säga det arbetet konsekvent utifrån för att få en ökad effektivitet och förhoppningsvis också en ökad medborgerlig delaktighet i vården, så framgår det av den strategiska planen att här gör så att säga den politiska ledningen mycket kraftiga satsningar och markeringar. Det andra insatsområdet handlar om internationell samverkan. Vi presterar väldigt väl och väldigt goda resultat i Östergötland, vilket vi ska vara nöjda med. Men det hindrar inte att vi också för att kunna utveckla vår verksamhet ännu mera behöver vi ha ett ökat egentligen perspektiv på att jobba internationellt, att verkligen dra nytta av liksom den kunskap, den utveckling som vi kan se utanför Östergötland. Rätt använd kompetens, ett begrepp och ett insatsområde som naturligtvis syftar till det strategiska arbetet inom personalområdet. Oerhört centralt för att kunna nå så att säga en bra kvalitet på den vården som samtidigt är effektiv. Låt mig här bara då nämna begreppet vårdnära service som syftar till att vårdpersonal avlastas i serviceuppgifter som inte rör vård såsom lokalvård, måltidshantering och förrådshantering. Lyckas vi med det utvecklingsarbetet så kan vi naturligtvis också se ett perspektiv över att våra medarbetare får mer tid för egentligen mötet med våra patienter. Det fjärde insatsområdet handlar om vårdens effektivitet och produktivitet. Vi har haft en försämrad produktivitet sedan 2011. Den trenden behöver brytas naturligtvis, men vi behöver under 17 också koncentrera oss på vad är det för faktorer som faktiskt behöver förbättras och förändras. Det svaret är idag tyvärr för otydligt för att vi politiskt ska kunna fatta så att säga inriktningsbeslut i den riktningen. Med detta så kan jag konstatera att vi lägger fram en tydlig verksamhetsplan som är framåtsyftande och som leder arbetet framåt. Tack.
Tack så mycket, och då går ordet vidare till Marie Morell, Moderaterna, och efter henne Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod Marie. Ja, tack så mycket. Som vanligt när det gäller verksamhetsplanen, som då ju är en effekt av den beslutade budgeten, så är det ju som alltid att man som opposition får säga att hade det varit våra budget som hade gått igenom, så hade verksamhetsplanen kanske sett något annorlunda ut. Men det är ju liksom spelets regler, så att det har vi ju valt att inte skriva fram någon helt egen verksamhetsplan. Men däremot så tänker jag att vi vill kommentera några områden, och dessutom så har vi ett yrkande med ifrån styrelsen som vi har gjort. Om jag vill börja i den änden som Mats egentligen avslutade i, och det handlar om de här insatsområdena. Jag tycker att det är bra insatsområden, och jag känner också att det finns en väldigt stort behov av att utveckla arbetet kring de här fyra områdena som handlar om, då om digital agenda, internationell samverkan och kompetens och produktivitet. Men för att knyta ihop det med det som är mitt andra egentliga yrkande, så skulle jag också vilja att vi faktiskt funderar på vad innebär det då att det är ett insatsområde. Tidigare hade vi någonting som vi kallade för fokusområden, och jag vet inte om det är så himla stor skillnad på orden, men det är ju alltid spännande att kunna hitta på nya ord. Där var vi väl inte fullt ut nöjda, utan att det måste bli någonting mer och att man måste verkligen jobba och fördjupa. Och här måste jag säga att om jag bara får se på de åren som har varit hittilldags, att jag inte känner att man kanske har kommit så himla mycket längre än det vi startade under förra mandatperioden att göra det som fokusområden. Det är en avrapportering vid en halvtimme på styrelsen en gång per år. Det är vad insatsområdet har sträckt sig till stora delar hittilldags. Om man menar allvar, så som jag ändå uppfattar Mats när han var upp alldeles nyss, om att man tycker att de här områdena är viktiga, att man verkligen vill göra en satsning, så behöver man ha en mer strategi och en större plan över hur man verkligen ska ta sig an de här områdena. Det gäller ju, en del finns inom våra beredningar, men om vi tar den väldigt, väldigt viktiga frågan om effektivitet och produktivitet, där ju hela Sverige egentligen, och jag skulle nog säga Västeuropa, sliter kanske lite grann sitt hår över vad det är som gör att vi har den kostnadsutveckling som vi har inom hälso- och sjukvården idag. Så hur tänker vi, vad är det för plan, och hur tänker man ta sig an det här arbetet? Jag vill verkligen att vi ska kunna ha en bra och givande dialog i styrelsen och kunna arbeta för vår verksamhetsutveckling på ett konstruktivt sätt. Och det är också en orsak till varför vi också då upprepade tillfällen har lagt ett yrkande om att vi behöver nu göra något av ett litet omtag och en samling kring just det som kanske handlar om sjukvårdens produktivitet, men också verksamhet, och knyter an till kanske det Anders lyfte alldeles nyss kring vårdplatsbeläggningar och så vidare. Det vill säga att regionstyrelsen och hälso- och sjukvårdsnämnden behöver sätta sig ner och diskutera gemensamma frågor på ett konstruktivt sätt. Vi har haft en beställare- och utförarmodell sedan början på 90-talet, och jag tycker att den i grunden fungerar bra. Men emellan varven så måste man sätta sig ner och ta en diskussion med varandra. Vem gör vad? Om du gör A och jag gör B, blir det bra då? Eller om jag inte vet att du gör A och jag gör B, blir det bra då? Och den här situationen har uppstått, känner jag, under årens lopp. Vi har ett antal frågeställningar där vi skulle behöva ta ett mer strategiskt gemensamt ansvar. Det handlar om kompetensförsörjning, det handlar om produktivitet, det handlar om forskning till exempel. Ett antal områden där man behöver titta närmare. Dessutom så har vi också identifierat att vi har områden, till exempel när det gäller väntetider, överbeläggningar som Anders sa, och också tillgängligheten i vården, som vi nu börjar se vissa oroande tecken på en försämring, där vi också skulle behöva ha ett gemensamt fokus. Därför har vi yrkat i regionstyrelsen och i hälso- och sjukvårdsnämnden på att vi faktiskt tycker att presidiet ska tillsammans med ledande tjänstemän och några verksamhetschefer bilda en liten tillfällig arbetsgrupp för att beta igenom en del av de här frågorna och sen återkomma till hur man kanske ska kunna jobba på ett annat sätt. Vi har yrkat att det ska in på sidan 4 under rubriken regionstyrelsens presidium, och vi yrkade samma sak i våras också vid ett annat tillfälle. Men vi har fått nej i den här frågan, men jag skulle ändå vilja
önska och vädja till er andra då, som kanske då inte sitter i regionstyrelsen, att börja fundera på, är det verkligen så livsfarligt att regionstyrelsen, hälso- och sjukvårdsnämnden träffas någon gång och diskuterar gemensamma utvecklingsfrågor? Jag hoppas att övriga majoritetsledamöter från de partierna kan se nödvändigheten i det här. Bifall till Moderaterna och Kristdemokraternas yrkande på regionstyrelsen gällande verksamhetsplan. Tack så mycket, Maria. Då går ordet vidare till Margareta Fransson, Miljöpartiet. Och efter henne Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod, Margareta. Tack så mycket. Jag tänker också passa på att yrka bifall till regionstyrelsens verksamhetsplan. Jag tänkte jag skulle passa på att prata lite grann om upphandling idag. Det är ju någonting som vi har valt att fokusera mer på än vad vi har gjort tidigare. Och vi vill ju med upphandling till exempel främja företagsutveckling, stimulera till nya innovationer och stödja hållbarhetsarbetet. För kan vi använda upphandling på rätt sätt, då blir ju det ett effektivt instrument för att åstadkomma positiva utvecklingar och effekter i samhället. Men många gånger ses ju det här med upphandling som det är lite krångligt. Det är svårt att förstå. Och samtidigt så är det väldigt mycket pengar som vi handlar upp för. Och då kvarstår ju också det faktum som jag sa från början, att det är och kan vara ett väldigt bra verktyg. Det är därför som vi nu tänker att vi i ägarberedningen ska göra en översyn över regionens inköps- och upphandlingspolicy och de övriga styrdokument som finns. Har vi det vi behöver? Är det någonting vi saknar? Vilka styrkor och svagheter har vi? Samtidigt så vet vi att den offentliga upphandlingen står inför många stora förändringar. 1 januari 2017 så kommer 3 nya upphandlingslagar att träda i kraft. Och arbetet med att införa de här nya EU-direktiven i svensk lagstiftning, det pågår för fullt. I en optimal värld så hade vi fört diskussioner om de här EU-direktiven i ett mycket tidigare skede. Det blir ju som så många andra gånger när det är frågor som beslutas i EU att vi kommer att bli lite reaktiva istället för aktiva. Därför tycker jag också det är viktigt att man ser ägarberedningens uppdrag och kopplar ihop det med ett av våra insatsområden. Som just handlar om att vi alla ska få bättre insikt och kunskap i vad EU innebär på hemmaplan. Men det så tackar jag för mig och yrkar bifall återigen. Tack så mycket, Margareta. Då går ordet vidare till Emil Broberg, Vänsterpartiet, och efter honom Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod, Emil. Tack för det, ordförande. Jag ska väl också säga som Marie sa så där lite initialt då, att de här verksamhetsplanerna bygger ju på majoritetens budget, och hade vi våran budget vunnit så hade vi såklart haft både fred och frihet och lyckliga människor, men också en annan verksamhetsplan såklart. Men så är ju tyvärr inte läget just nu, utan nu är det ju det här, och vi har inte lagt några yrkanden eller förslag på ändringar, utan, men jag tänkte kommentera några saker. Jag tänkte att lite på uppstått så där kommentera Margareta Fransson om upphandling och så. Jag tycker det är jättebra att man tar tag i de här frågorna mer. Vi har ju genom åren från Vänsterpartiet lagt en rad olika förslag och motioner på hur vi skulle kunna använda upphandlingsverktyget på ett mer effektivt och framåtsyftande sätt, så att man tar tillvara de möjligheter som ändå upphandling ger. Jag finns i sammanhang där vi diskuterar väldigt mycket med regeringen bland annat om hur man ska kunna utveckla det här på ett bra sätt. Och jag hoppas att ni visar lite mer framsynthet nu då, när ni säger att ni ska ta tag i det här, för att vi har ju varit lite besvikna tidigare. Så vi tar väl det som ett positivt besked i sådana fall. Men det som jag tänkte uppehålla mig vid lite var den delen av verksamhetsplanen som handlar om jämställdhet och relationen till CMR-deklarationen.
kanske inte helt oväntat. Det här är ju en fråga som vi har debatterat friskt och legat på i fullmäktige här under flera år. Och när vi får nu den här verksamhetsplanen som, där man säger då från majoriteten att nu ska vi jobba in jämställdheten och vi ska jobba med CMR-deklarationen i det här, så är det ändå så att man blir ändå lite besviken, för att i grunden så tycker jag man visar att man inte förstår själva utgångsläget för hur man ska kunna arbeta med jämställdhetsfrågor för att det faktiskt ska kunna ge resultat och på det sättet som ändå är andemeningen och tanken bakom CMR-deklarationen. För att så som man har gjort det nu, så på ett sätt så har man ju liksom, som ni har sett i verksamhetsplanerna, så har man lagt in som liksom punkter lite sist sådär. Ja just det, på grund med anledning av CMR-deklarationen så ska vi göra det här och det här också. Man ska säga att det är ett steg i rätt riktning. Det är ju bättre än vad det var tidigare när det inte fanns någonting. Så absolut, vi ska inte liksom vara hur kritiska som helst. Men däremot så bygger ju hela deklarationens idé på att man ska ha den här, som det som man nationellt kallas jämtegrering. Det vill säga att jämställdhetsperspektivet ska integreras i hela verksamheten, i alla dess delar. Det är inte någonting som man radar upp sist som några punkter, att det här ska vi göra också. Och några punktinsatser, utan det ska finnas med i alla frågor hela tiden. Och det hade inte alls varit svårt att göra det om man hade velat eller haft kunskapen om att göra det. Vi tycker att det här är en brist, och vi har lagt en protokollsanteckning i styrelsen och nämnderna, eller i styrelsen som gäller också alla nämnderna som vi vill lägga. Jag vet inte om jag behöver gå upp och säga det på varje. Okej. Då får ni några extra minuter med mig här sen. Men det som också gäller då, om man ska titta ändå, det är liksom den strukturella kritiken som jag tycker är, den är väldigt sorglig. Jag hoppas att ni i framtiden kan lära er lite mer om de här frågorna och se hur man kan jobba in det så att det finns i alla de fem olika liksom grundläggande perspektiven som regionen arbetar ute efter. Det som vi är lite glada för, om man ska säga att liksom, om vi ska vara lite positiva också, så är det ju att ni har ju tagit in några av de förslag som Vänsterpartiet tidigare har presenterat. Till exempel att man ska arbeta med den faktiska arbetstiden, inte bara titta på vad det står på anställningskontraktet och så vidare. Men samtidigt så kan vi se att det är lite sorgligt, och vi får det också bekräftat att regionen har för låga och har haft väldigt, väldigt låga ambitioner när det gäller jämställdhet. Och det har ju manifesterats tydligt i när Sveriges kommuner och landsting presenterade upp med jämförelse för några veckor sedan, där Östergötland var liksom rankade som sämsta landsting och region i hela landet när det gäller just frågor som rör jämställdhet. Och där vi sticker ut handlar ju framförallt om personalfrågor. Och när det gäller att bedriva en hälso- och sjukvård som är jämställd eller som ges lika till män och kvinnor. Det gör ju att vår kritik bekräftas, och den kritik vi haft bekräftas i den rapporten. Och gör ju att vi hoppas att ni tar till er ytterligare av det här arbetet. Vi kommer ju fortsätta diskutera och debattera jämställdhet och CMR under dagen, så vi återkommer till det. Tack. Tack så mycket, och då går ordet vidare till Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod Mats. Jag kan börja i den änden som Emil egentligen slutade med. För min del så kommer jag att kommentera kopplingen mellan vad som står i regionstyrelsens verksamhetsplan och det ärende som vi har kring deklarationen och handlingsplanen, och det har vi ju på ärende 6. Jag återkommer med en del synpunkter på det hela på den punkten. Varför jag egentligen begärde ordet, det var bara för formens skull, och det är ju ett inlägg som gör att jag tänker fortsätta att yrka avslag på det yrkandet som Marie Morell tydliggjorde. Jag tror faktiskt att ni tänker fel när det gäller hur ni formulerar det här. Det här är ett arbete som pågår våra tjänstemän, och det är väl självklart att sitter man i en majoritetsställning så har man de kontakterna. Och låt mig bara få exemplifiera. Arbetet med att minska vårdtider, överbeläggningar och öka tillgängligheten i vården är ju stora principiella frågor som naturligtvis man
på ett ordinarie sätt arbetar med kontinuerligt i vår stora verksamhet. Så avslag på det yrkandet. Och då är replik begärt av Marie Morell, Moderaterna. Varsågod Marie. Och det är ju där jag tänker att du tänker fel, Mats. Det är självklart så att tjänstemän, det är liksom deras jobb att arbeta med de sakerna, och alla våra i verksamheten och alla sliter med de här frågorna hela tiden. Men vårat jobb, ditt och mitt jobb Mats, det är att skapa de förutsättningarna. Att se till att vi har en organisation och en struktur och en politik som håller ihop. Det är ju ett ord som ni brukar använda ganska ofta i ditt parti. Någonting har gått sönder, Mats Johansson. Och det är dags att börja laga det. Vi har gått så långt att vi har skapat olika strukturer för våra nämnder och styrelser. Det här är ingenting som har hänt den här mandatperioden, så jag anklagar inte dig personligen för att det här är ditt fel. Det här är tendenser och trender som växer med åren, och ibland måste man ta ett omtag. Så funkar det här i livet, så funkar det med många saker. Och jag ser och vi ser att det är tid för att ta ett omtag och ta en diskussion. Det här är några av de frågorna vi kan diskutera som har med väntetider och vårdplatser och så vidare att göra. Men det finns många, många fler. Och jag önskar Mats, jag verkligen vädjar till dig. Våga diskutera, våga prata med andra, våga vara öppen att ta in och ha en seriös diskussion med andra. Du blir inte starkare och bättre för att du slutar dig och är ensam. Man blir starkare tillsammans. Det brukar ju ditt parti propagera. Och då får Mats Johansson ett genmäle. Varsågod. Ja, det framgår ju av liksom att vi kommer fram till olika synpunkter på yrkandet. Att vi gör olika bedömningar om hur verkligheten ser ut och hur lösningarna ser ut. Och då ett avslutande genmäle från Marie Morell. Ja, då kan jag ju bara vända mig till er andra. Ni är jättevälkomna. Jag skulle vilja säga så här. Moderaterna och Kristdemokraterna bjuder här vänligen in alla andra från alla partier att ha en generell diskussion om hur kan vi tillsammans mellan regionstyrelsen och hälso- och sjukvårdsnämnden diskutera och utveckla våra samarbetsformer. Ni är jättevälkomna. Jag kommer återkomma med ett datum, och den som vill får jättegärna vara med. Varsågoda. Och då får Mats Johansson också ett avslutande genmäle. Varsågod Mats. Alltså, med tanke på att Marie har stor erfarenhet att leda organisationer i majoritetsställning, så är det ju faktiskt så att det här är uppgifter som Marie själv i majoritetsställning har jobbat med. Och det är ingen förändring om man jämför med de 8 åren som du svingade klubban i styrelsen, som pågår just nu. Precis i den här minuten när vi debatterar så finns det ett arbete som pågår i vår stora organisation för att jobba med de frågor ni själva lyfter. Tack så mycket. Och då var det tom på talarlistan. Jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det ett förslag till beslut, och det är ju regionstyrelsens förslag på verksamhetsplan för detsamma för år 2017. Och det är yrkat bifall på av Mats Johansson, Socialdemokraterna, och Margareta Fransson, Miljöpartiet. Och sen så har vi ett tilläggsyrkande, och det är yrkat bifall till tilläggsyrkandet av Marie Morell, Moderaterna, och avslag på tilläggsyrkandet av Mats Johansson, Socialdemokraterna. Och så har vi också en inlämnad protokollsanteckning från Emil Broberg i Vänsterpartiet. Jag frågar regionfullmäktige om förslagen är av mig rätt uppfattade. Och då tänker jag föreslå den här propositionsordningen, att vi först beslutar om att fastställa regionstyrelsens verksamhetsplan. Och efter det tar vi ställning till tilläggsyrkandet där vi har bifall mot avslag. Kan regionfullmäktige godkänna den propositionsordningen? Och då frågar jag regionfullmäktige om vi kan besluta enligt med regionstyrelsens förslag. Och så frågar jag också om vi kan... Så frågar jag också regionfullmäktige om vi ska bifalla tilläggsyrkandet. Ja. Avslås detsamma. Ja. Jag finner att regionfullmäktige har avslagit tilläggsyrkandet. Och en reservation ifrån Moderaterna och Kristdemokraterna. Och sen så godkänner jag också den protokollsanteckningen.
räkning som Emil Broberg, Vänsterpartiet, har lämnat in.